Tjenare Conny, hur är läget i Hammar idag? Jättefint, vad kul att du ringer. För den som inte vet var Hammar ligger, vart är vi någonstans på kartan? Vi är ungefär 1,5 mil söder om Askersund vid Norra Vättern. Det vi borde kallas för Närkes Riviera. Men om ni har en egen riviera där, då tycker inte ni om att resa? Jo då, vi tycker om att resa, absolut. Det lovar jag. Det var tur för mig det, för det är nämligen så att du är en av våra vinnare i Vingvinsten idag. Oj! Oj! Vad skulle en drömresa gå någonstans? Det vi har pratat om, Ylva och jag, egentligen det vi skulle vilja göra, det är ju kanske att tågluffa i Europa. Nu teaterviskas det här. Storbritannien fick jag höra också. Jag hör att det är någon i bakgrunden. Vem är det? Ja, det är Ylva. Är det Ylva? Ska inte hon komma och ställa sig bakom dig så jag får se din härliga fru? Ja, absolut. Hon kommer här. Så där ja. Tjenare Ylva. Nu fick vi med frugan också. Ja, absolut. Vad var det som fick dig att gå med i lotteriet, Conny? Jag hade för många år sedan kontakt med Postkodstiftelsen i ett projekt som avseende Panzisjukhuset i Kongo. Och sen så tyckte jag också när man ser vad ni bidrar med till många bra organisationer, BRIS, cancerfonder, Alzheimerfonden till exempel, så tycker jag att då går pengarna som blir över också till någonting som vi tycker är jättebra. Och jag är så glad över att du är med oss, för att utan er så skulle inte vi kunna ge bort över 1 miljard varje år till välgörenhet. Nej, fantastiskt, fantastiskt. Ja. Du sa ju att du var lite sugen på att åka ner och tåga ner i Europa. Ja. Ska vi ta reda på om stålarna räcker till det? Ja, vad spännande, jag gärna. Conny, du har ju 5 lotter hos oss och idag är de värda 454 550 kronor! Oj, Jesus! Va? Helt otroligt! Det är ju jorden runt flera gånger. Men Conny och Ylva, berätta! Vad betyder det att vinna så här mycket pengar och kunna resa i princip vart man vill? Ja, det är ju fantastiskt. Det är ju, vi tycker om att resa, men vi har ett konto som heter Resekonto. Och det behöver verkligen fyllas på om vi vill ut i Europa eller vart. Det fylls på ganska rejält nu skulle man kunna säga. Ja, ja det gör det. Och jag sitter i chock. Ja, men det är en härlig chock. Ja, det är en härlig chock. Sen önskar jag en riktigt, riktigt god jul. Detsamma till dig. Tack detsamma. Njut av livet. Ja, du också. Ja. Hej då. Hej då. Hej. Nu kan 265 miljoner vara på väg till ditt postnummer. Ta chansen.